Hej internet, förlåt först och främst för den usla videokvaliteten. Jag håller på att testa en annan kamera här. Det kan bli osynkat lite ibland också nu. Så att. Men, det här blir en recension av filmen Premium Rush med Joseph Gordon-Levitt. Där han spelar ett cykelbud i New York. Och han får ett paket som en polis också vill ha. Och då jagar han honom under en solig eftermiddag. Och inte slajsat med den här historien, som egentligen bara är en jakt, så får vi bakgrundshistorien på det här paketet. De bra sakerna med filmen är att den är väldigt underhållande när det kommer till cykeljaktscenerna faktiskt. Det är inga stora actionscener som händer eller så, utan grejen är ju att det är ganska snabbt tempo hela vägen under filmen. Då, det negativa är ju dock de här intresserade bakgrundshistorien, som är så otroligt ointressant så inte klokt. Och då känner man, spola fram. Och det är inte särskilt bra. Alla skådespelare är helt okej. Okay. Det är liksom, det är ingenting som jag har att klaga på. Och det roliga är ju att de filmade det här på riktigt också. Att de hade olyckor som syns i filmen hände på riktigt. Ganska häftigt att de har tagit med det faktiskt, när de krockar med bilar och så. Alltså inte att det var gjort innan, utan att de faktiskt råkade krocka med bilar som körde in på inspelningen. En annan dålig sak med filmen, det är egentligen ingen dålig film så, utan det är mest en väldigt intrigsägande film. Det känns som en solig sommardag som man blir glad, uppfylld av liksom, ja, man blir uppmuntrad, man tycker det är trevligt helt enkelt. Men det är ingenting alls av substans. Det är liksom det som är problemet. Den här filmen känns som luft bara. Det är liksom, man bryr sig inte dugg om det här paketet, om bakgrundshistorien om paketet. Det enda som händer och som inte är tråkigt är ju jaktscenerna liksom. Men, och det räcker inte riktigt för att göra en film värd att se, tror jag. Jag tänkte ge den typ en 6 av 10. Det är inte en dålig film, men väldigt bara intäktsägande helt enkelt. Så att, men jag antar att är man bakfull en dag, så skulle man nog kunna uppskatta den här väldigt mycket. För den är ganska avslappnad, även om det inte händer någonting särskilt mycket i den, så är den har en skön känsla, och så kan man spola fram under de här bakgrundsscenerna helt enkelt. Så det tycker jag. Så att en helt godkänt bakfyllefilm. Tack för mig.